Wpisz numer ni Ton, Elin, Sandra, Joakim. Går alla i gymnasiet. På sin fritid driver de ett litet företag. De köper in färgade t-shirts och förser dem med färg. Bilder med olika musikmotiv. Bilderna har de själva designat. Försäljningen sker via deras hemsida. När de startade sitt företag gjorde de en marknadsundersökning. Den visade att de kunde sälja 2500 tröjor per år om priset sattes till 90 kronor samt att antalet sålda i tröjor skulle minska med 10% om priset ökades med 20%. Beräkna försäljningen i kronor under ett år om priset är 90. Så ska vi titta på den där då. För 2500 stycken tröjor. Det passar med 90. För 2500 multiplicerar med 90 kronor. Kronor där. För 225 000 skulle de få. Okej. Svarar vi den nästa punkten där. Ökar eller minskar försäljningen i kronor om priset 90 kronor ökas med 20%. Vi ska väl titta, så har vi 2500. Den skulle minska ju. Försäljningen i kronor, den skulle minska. Kronor som antalet sålde tröjor skulle minska med 10%. Den skulle minska med 10%. Så blir det bara. Förändringsfaktor är 0,90. Multiplicera med 90. Och förändringsfaktor skulle, det skulle öka med 20%. 1,20. Ska vi se. Så 2500 multiplicera med 0,90. Multiplicera med 90. Multiplicera med 1,20. Den ökar 243 000. Den ökar. Okej, tredje punkten. Marknadsundersökningen visade att för varje procentenhet som priset ökas minskar antalet sålda tröjor med 0,5 procentenhet. Undersök hur försäljningen i kronor förändras vid olika procentuella ökningar av priset. Vilka slutsatser drar du? Vi tittar på priset först då. Så har vi. Om vi ökar den med 1 procentenhet så har vi pris. Ser vi nu då. Att för varje procentenhet som priset ökas här så 90. Och det betyder med istället att vi skriver 1,20 där skriver vi så här. 1 adderar med x. Alltså x är procentenhet. 1 procentenhet. I decimal. Okej. Det vill säga. Försäljning. Försäljning. Minskar antalet sålda. Så antalet sålda. Enligt undersökningen. Det ska vara 2500. Då minskar den istället med halv. Alltså halv av den som ni har ökat där. Så vi gör exakt samma som vi gjorde i den här punkten. Jag tar en annan penna här. Så har vi 2500 multiplicerar med förändringsfaktor 1,05. Multiplicerar med 90 försäljningspriset multiplicerar med 1. Så. 0,5x här det ju. Om jag multiplicerar 2500 med 90 så får jag 225 000. Som vi har fått innan dess. Och sen har vi. Om vi multiplicerar in den här 1,05x. Multiplicerar 1 addar med x. Den här har ni gjort innan. Inte kanske på gymnasiet men på grundskolan så har ni gjort den här. 1
adderat med vänner. Lära x. Det här har jag gjort fel här. Förlåt. Men här ska vara minus. Den skulle minska ju. Förlåt där. Så. Så har jag. Så tar jag 0,5x. Adderat. Jag sätter här med 0,5x och skit till 2. Det finns 2x där. Och alla dessa skulle multiplicera med 225 000. En gång till, 225 000. Multiplicera med. Har vi 1 addera med. Den här blir 0,5x. Subtrahera med 0,5x och skit till 2. Multiplicerar vi in 225 000 så får vi 225 000. Hälften av det, vad fick vi då? 112 500. 500, inte 5000. 500x. Sen samma sak där. 112 500x upphöjt till 2. Och det här som ni ser är det andra grads ekvation eller funktion. Vad vi kan göra därför att vi har inte gått igenom dessa i det här fallet nu då, ekvation och sådana och funktioner. Så jag skulle ta fram min, vad heter det, min miniräknare. Så det är exakt samma som er miniräknare. Ni kan göra en annan modell bara. Ni kan göra exakt samma i er miniräknare. Så jag ska ta fram min miniräknare. Här ser min miniräknare ut. Men er miniräknare är en annan. 74. 00. Jag har 97,50. Men det är som sagt det är nästan samma princip där. Om jag vill välja graf där, det enklaste just nu, så skriver vi, jag skulle ta bort den, delete där. F1 säger den, jag ska delete, och jag ska delete där också. Delete F1. Nej, skulle gå upp där, så. Man använder den här musen då på något sätt. Så vi skulle skriva den som vi fick här. Jag ska ta fram den. Den här. Så. Vi ska skriva där. Så. Ni måste skriva och så komma ihåg på något sätt. Jag skriver det här. Fusklapp. 225 000. Adderat med 112 500. X. Här är en X. Där är en X. Så. Subtraherar med 112 500. Den här gången x upphöjt till 2. Där är x upphöjt till 2. Sen tar jag enter. Så ser jag den här draw F6. Det ser ut sådär. Det går inte att se. Men om jag tar zoom där då. Sen tar jag auto F5. Ser ut sådär. Ska göra. Vill ni göra större så tar ni zoom igen och in F3. Och sen enter. Så blir det så. Och så det betyder att om man säljer vill man öka och öka x då så att det blir 2. Vi kan ta här 2. Där. Ja, man kan göra på det här också. Trace. Vi kan göra. Trace där. Så säljer man. Ökar man ingenting. Så har man. Ser ni här kanske. Ökar man inte någonting. Så 90 kronor betyder det. Det kostar 90 kronor bara. Så 225 000 får man. Ökar man det. Till 0,5 så får man 230. Till 235 ökar man 1% enhet. 1,5 det blir det då. Så ser ni att det blir, den ändras. Men någonstans, den går ner igen. Så man kan här nu redan ju.
höjer man till 100% så det är okej, okay, den går tillbaka i samma. Alltså x1, det betyder att det blir ökning på 100%. Ökar man med 105%, då blir det mindre. Blir det mindre till slut, det finns inget mer kvar. Men frågan är, när är det högsta? Vilken är det? Så ska vi titta. Om vi tar Gesold, F5 där. Sen tar jag max, så F2. Så ser jag att man kan öka den med 50%. Det går bra. Man kan öka den med 50%, så har vi den högsta. 253 125. I er bok är det också. Vilka slutsatser? Vi kan bara öka den med 50%, inget mer. Vill du tracea igen? Gå tillbaka. Så tar vi trace. Så ser du där. Det ökar fortfarande. Den ökar. 253. Och sen den minskar igen. Så att när det är 100%, det går tillbaka till 225. Så det maximalt är att man kan öka naturligtvis med 50% bara. Inget mer. Då har man maximalt. Ökar du mindre, då får du mindre försäljningsintäkter. Ökar du högre än det, så får du mindre också.